kör vi! Fortsätter den första roadtrip-dagen här och vi har hamnat hos Bumi. Hallå. Så ni kanske känner igen från, jag tror det var vår tredje gaminggrannavideo. När vi rengjorde en NES-connector, eller NES-spel var det väl? Rolig video. Tja och välkomna till Gaminggrannar. Idag har vi ett gästspel av Louise. Det är som att skruva i för hårt. Det får man tänka på också. Det ska vara precis att det är... För hårt menar du? Ja. Det var roligt. Men Bumi är ju också modern till den vackra Secret of Mana-tavlan. Mm. Som ni också har sett på bloggen faktiskt. Som vi gjorde bloggen en gång för ett par år sedan kanske. Mm. Och den hänger här ute i hallen. Vi kollar på den. Bam! Ja, gjord på canvasduk. Yes. Målad kring kanterna. Mm. Klassiska Secret of Mana-motivet. Ja, det är riktigt snygg Bumi. Men du håller på med någon ny tavla? Ja, jag håller på med en Bioshock-tavla som jag började på för typ 2 år sedan. Det går sakta men säkert framåt. Jag målar ju när jag får inspiration, vilket blir typ någon gång om året. Nu kanske du får lite inspiration. Ja, kanske. Men, och det som kanske också många vet är ju att Bumi är ju ihop med Acke. Mm. Som är känd som Dota 2. Stjärnan, får man väl säga. Han nu för tiden eller? Han har precis åkt iväg till The International 4. Tävlar om 10 miljoner, eller inte 10 miljoner dollar, det är potten, men första pris är 4,7 miljoner dollar. Tror jag. Ja, så det är inte så dåligt. De vann ju förra året. Mm. Men det verkar vara lite tuff konkurrens i år. Ja, nu blir det hårt, så vi får se. De dominerade ju mycket förra året, men nu blir det desto mer spännande. Den här videon är ute så är ju tävlingen avgjord, så det ska bli spännande att se. Men vi brukar ju rota runt i vad folk har lite hemma hos sig. Ja. Vi får se vad ni har hemma i stoppen. Här har vi grymt snygga grejer måste jag säga. Och lite random shit också. Men för första ser vi ju den här, Link på Epona i guld. Yes. Vad är den det här för någonting? Den vann Acke i Nintendo SM år 2006 kanske. Det var då det var Wii mycket va? Ja, det var Wii. Då var det Wii hade kommit. Ja, jag fann med det var då. Och då vann han guldhästen och den var... Ja, men det var ju 2006 då. Ja, det var precis. Han fick både snygg häst och snygg första, kan man säga, pokalen, den svenska mästare står det. Yes. Och där är lite gamla Dota, roliga minnen. Dota. 2007 vann de sin första Dota-turnering. Och här var också... Eller nej, de vann inte. De kom. Och här var också Nintendo-vinst va? Number one 2004. Precis 2004. Ja just det, var inte det första gången? Speciallackad Nintendo DS. Ja, det var första gången han kom etta va? Året efter dig då? Ja, precis. Efter mig, ja precis. Då vann han den där. Väldigt snygg special. Mm. Och sen är det någon Nintendo-turnering där va? Yes, Play West. När var det? När kan det ha varit? 2-3 år sedan kanske, jag vet inte. Nej, det var när han vann 3DS. Det var när 3DS kom. Ja. Så ja, när det nu var... Med fint skåp. Och sen där bakom. Också. Ja! Midas. Är det Midas? Det är öppet efter Dota 2. Midas. Vad hade du med sig då? Du hade något som gömmer sig bak. Ja, där bak. Men det var det är första pris. Nej, vet det är andra priset. Nej, andra. 1080. Nej, det är första Nintendo SM, men inte jag. Jag tar fram den här, vågar man. Det var 2001 var det. Det var då hans Acke slog ut mig. Gjorde han på, ska vi se, 2001 var det. Det kan stämma. Då möttes jag Acke för första gången och han slog ut mig. Mm. Och han kom tvåa då, som sagt. Det är snygg. Men det är lite kaxig. Kul att det är just spelet 1080 som heter där. Coolt. Ja, men lite fett. Du får hålla den, Bumi. Ja. Sen gillar väl du lite bra skick på saker och ting, va, Bumi? Ja. På Super Nintendo-spel, ja. Du kan byta den, men du kan ta kameran här. Så kan vi kolla lite vad Bumi har i skåpet här. Min diskreta samlingar. Vi ska se här. Det här är ju det bästa vi vet, rota i folks skåp här. Ja, den kan väl inte jämföras med era andra... Ja, men det, lite du har lite, men mycket bra, som man säger. Klassiker, nu ska jag se. Det finns ju samma skick, och så finns det även Bumi-skick. Ja, den är ju dock inte så intressant. Det var... Terranigma är väl jättefin i alla fall? Ja, Terranigma, ja, den la jag väl. Spel som bara släpptes 1600 eller något för ett par år sedan, men det är ett väldigt fint skick. Mm. Faktiskt. Det är ett jättebra rollspel som bara släpptes i Japan och Europa. Jättebra. Och sen var Secret of Mana. Det var en tavla. Ja.
Den fick jag, jag tror fick ge 600 för den i det skicket. Eller det var tack vare att den luktade rök när jag fick den, så jag var lite ledsen. Och då fick jag tillbaka typ 300 kronor. Så det var riktigt trevligt köp. Och sen har vi Chrono Trigger som jag tror för mig de hade stavat fel på. När jag hittade auktionen på Tradera eller eBay. Mm. Så det är superfint skick som jag gav typ 600-700 för det var ingen som fick inte så det var ingen som hittade till den liksom. Claymates där är lite spännande. Ja, det är bara jag. Nostalgiminne som jag ville. Men det är lite, vad är det, pusselspel va, för mig, eller? Ja, det är plattformsspel. Plattformspusselspel, kan man säga så? Jag får se på en bild, jag kommer inte, eller blandar ihop det här med det annat spel. Det jag skulle säga att det är plattformsspel, det är inget pussel. Ja, förlåt. Den är nog renodlad. Men vet du, jag tänker på ett annat spel som också är någon VR. Jag kommer inte ihåg vad det är. Ja, du tänker på Clay, vad fan heter det? Clay Fighters. Nej, inte Clay, det finns ett annat spel. Någon kanske vet vilket det är. Det finns något plattformspusselspel med någon blå blob, vet jag, till Super Nintendo. Åh! Den har vi pratat mycket om. Vi, både alla vi tre här älskar ju Lufia 2. Ja, man ska ju inte spela den här innan man spelar ettan. Nej. För ettan är... Åh, jag kommer att störa mig så mycket i striderna där. För att du måste... Om du attackerar samma gubbe och den dör så missar alla andra. Och det är det värsta jag vet. Men tvåan är... Typ, jag skulle säga topp tre bästa rollspel till Super Nintendo faktiskt. Det är sjukt bra. Men som du säger, ska man spela båda så måste man börja med ettan. För om man spelar tvåan är ettan för frustrerande att gå tillbaka till faktiskt. Jag står och håller i det. Claimet. Är det mer spännande annars, eller? Ja, nej, det har jag nog inte. Nej, det är jättefina. Så blir det typ mitt favoritspel. Mm. Och lite PlayStation 1 ser vi där och lite PlayStation 2. Det är väl lite random. Jag har ju aldrig riktigt... Det är bara Super Game Boy ser vi där inne också. Ja, den här gamla skönheten. Den är faktiskt väldigt fint skick. Och lite japanska spel. Twisted Metal World Tour. Ja, det här det är rätt roligt för jag tror det är ett av de spelen jag har spelat mest i hela mitt liv. Star Ocean, Final Fantasy, Alundra. Ja, det här, den är riktigt sönderspelad ska jag säga. Du har spelat den mycket alltså? Det här har spelat brutalt mycket. Ja, den är ju helt... Coolt. Ja. Men jag älskade bidspel och spelade Cormageddon och sånt när jag var liten. Så, det var favorit. Ja, men tack Bummi för titeln. Nu ska vi sova här har vi tänkt. Sen fortsätter vi Emily mot, vad är nästa mål? Mot Ullared. Ullared ska vi till. Och Robin. Och Robin, det ska vi dit. Och det finns även Retro House där med gamla tv-spel. Precis. Vi säger katterna och vi hej då och godnatt. Godnatt. Ja, nu är det tisdag och vi skulle åka till Ullared, men vi kom på. Först åker vi till Game i, vad heter det, Emily? Femmanhuset, va? Precis. För där, i varje Game finns det mycket retro. Och det gillar ju vi. Så vi åker dit och kollar om vi hittar något kul kanske, men vet. Nu kör vi! Ja, då är vi i Game i Nordstan och de har ett ganska bra utbud här faktiskt. Det som är kul är att de har många lite retro utspritt i hela butiken. Här har vi först lite Nintendo och en hel del Super Nintendo. Junior Rally där. Upp där, 295 spänn. Schysst. Och även lite Jaguar-spel har de här nere också. Och Dreamcast. Det är bra blandning faktiskt. Super Mario ligger bra i kurs. Ja, väl, den är inte så jättebra skick på den heller, men ändå har den så... Och men det coolaste är, de har jättemånga svarta serier. Det är så här äckligt bra skick. Det var ju någon samlare här som sålde alla sina till Game för några år sedan. Så ni ser ju prislapparna där och ni ser även skicken att de är som nya. Skitsnäga. Men det är cool också, Emily, de har Metroid-trilogin till Wii. Den är ganska ovanlig nu för tiden. Jag tror den nästan brukar ligga på 700 kronor till 1000 spänn. Så det är ganska dyrt. Men vi har mer här borta alltså. Hade ett litet skåp här också, men lite blandat. Inget sådär jättemärkvärdigt. Sådär. Och sen lite här också hade vi. Är det någon som har koll på det här kanske? Kokot Funfair, det verkar vara något partyspel till GameCube. Jag har aldrig sett det förut. Man blir lite sugen faktiskt. Ja, nu var utbudet. Nu drar vi vidare till Ullared. Ja! Ja! Nu är vi i Ullared av alla ställen. Och här bor vår kompis Robin. Som är våran, även vår kompis och vår host för det här fina besöket. Vi ska sova hos Robin. Robin har vi träffat. Vi har träffat dig på massa tv-spelsmässor och Nintendo SM. Jag tror du har varit med någonting på någon...
Jag smög med på Gamex som 12. Ja, det kan stämma. Så ni kanske känner igen Robin, ni som har kollat. Och det många inte vet, att i Ullared finns det en grym tv-spelsaffär. Ja. Som heter Retro House. Sjukt stor. Och vi ska gå in här och kolla vad som finns. Ja. Ja, det gör vi det. Ja. Ja, gött. Kör vi. Det finns ju sjukt mycket. Ja. Här har vi Mega Drive ganska mycket. Och vi såg även här borta mycket färgbart. Här såg vi en riktig så här typisk rea-binge. Rea-binge. Mm. Mycket så här, vad ska jag säga? Bland annat, vad får vi där? Här, Mr. Pants. Kan jag rekommendera på. 29 spänn och så 30% på det, blir det väl? Ja. Så jag måste nog köpa ett. Bara för att det är faktiskt ett pusselspel till Game Boy Advance. Det är Rare som har gjort det här. Så ni ser den här lilla gubben här. Han är även med i Banjo 2 i en iglo där på en TV-apparat. Så det är lite kul. Bara för att det är så billigt så köper vi den. Vi kanske kan byta den med någon annan. Och så hade vi mycket DS här. Och mycket DS här. Så gömmer det sig ju mycket såna här grejer, ja. Uppåt hela tiden i butiken. Super Nintendo och Super Game Boy där var ju riktigt snygg. Grymt. Men Emelie, vi hade ju grymma spår på borta. Ska vi gå och snacka med killen som äger hela stället? Ska jag få kolla lite närmare inne? Kolla i de hemliga skåpen, det vill vi. Då kör vi. Hittar du något bra, David? Ja, det finns mycket spännande här i skåpet. Du har ingen pris på den, har du något? Nej, jag har satt en pris på den. Nej. Jag har inte testat den. Ja, jo. Desert Fighter. Känns som en uppföljare på, vad heter det? Young Guns. Ja, just det, Peter, det är Mega Drive, vad heter de som kom där? Nej, det var inte SNES också. Det var SNES också, ja. Vad heter de? Desert Strike, eller vad heter de? Desert Strike och Young Guns Strike. Och Soviet Strike. Just det. Brutal Pounds of Fury. Det är många roliga titlar du har här, måste jag säga. Lite grann. Ja. Rise of the Robots. Det borde man nästan ha bara för att den är så jävla dålig. Onekligen. Vad är det här för? Spin Dizzy Worlds. Något för dig, Emelie? Nej. Hade du mer för dig? Nej, som kom in häromdagen så att jag just gått igenom den. Ja. Ah. Spännande. Oj, titta. Wow. Mycket snygg. Den är fin. Den är fin. Ja, det var också jättefint. Mr. Quest. Ja, det kommer in folk lite då med spel för, eller? Ja, det är en samling, en del av den samlingen som säljer. Ja. Den till exempel. Den har väl gått upp ganska mycket senaste tiden, tror jag. Precis. Det är väl en tusenlapp i alla fall, om den ens räcker. Jag vet inte. Så det blir kul att se. Jag ska gå igenom dem här. Ja, verkligen. Taxana du är nice också. Castlevania. Jättefina var de. Mm, verkligen fina. Mycket. Det här gillar vi jävligt. Lite... The behind. Åh, oh, guider. Wow. Åh, oh, Mars 64. Åh, oh, nice. Dessa. Mm, det är den svenska, va? Mm. Så det, när fick man med när man förbokade spelet, jag framme, va? Du kunde köpa den löst efter, ja. För det gjorde jag själv. Mm. Men Nintendo Power Guide är ju väldigt charmiga på något sätt. Ja. Det är lite samma typsnitt på alla, det har jag även några RPG här. Ja, men de här, det här var ju en bibel man var liten. Ja, gud. Och Zelda-guiden där går väl ganska mycket nu för tiden. Ja, jag satt och kollade lite på nätet, ja. Och de var inte gratis längre. Nej. Oj, vad är det? Strategi-guidebook till Mr. Quest. Det finns kanske som Big Box i något land. Har du koll på det eller? Jag har hört rykten om, men jag har aldrig sett det. Jäklar, fräsch. Det är just det, den är på engelska också. Ja, det är USA-importen. Något som är till salu eller är det... Ja, senare. Jag har inte visst att ta av priserna. Nej, nej. Men det ska, allt upp till det ska bort. Ja. Kan du bara få kolla, sista jobbet, jag bara kolla det där skåpet också. Ja. Nintendo-skåpet här. Så.
Jag såg mycket roligt. 43 där. Rob till exempel. Rob står ju där. Och här har vi Tiny Toon 2. Speakers. Mycket roligt utbud alltså. Måste ta rätt nyckel också. Men det är två nycklar för att då ska vi se. Här var ju nice. Turtles. Palutgåvor allting. Nej, det här är amerikanskt va? Det är blandat. Reva är ju amerikanskt. Har du pris på den eller? Nej, men jag kanske behåller den här. Ja. Jag håller på att plocka fram lite extra i det så jag ska prisa att det är absolut. Det är nice, Hammer and Harry också. Rockin' Cats var nice. Nej, jag vet inte. Den är inte så. Vi har någon pol också. Det här är inplastade grejer. Shockwave. Tiny Toons, Turtles. Får du med mig eller? Flipper, Captain Sky, ja. Skyhook. Robocop, ja. Nice. Oj. Då ska vi se. Vi hade väl även, vad heter det? Tiny Toons Adventures 2 där också. Amerikanskt, ja. Precis. Ja, vi har både och. Snygg. Jättebra skick på den också. Ja, den är riktigt fin. Knappt som man vågar ta i den, tänkte jag. Och Emily, vi har ännu mer här nere. Vad är det för något spel? Elite är ett rymdstrategispel som kom på PC från början. Okay. Det som är speciellt med den, det är en UKV-utgåva, men väldigt, det är inte ofta du ser den med engelsk text, utan den brukar vara tyska. Rolig. Snygg, på något sätt annorlunda kartong. Det är samma som spelet bredvid, det är ju rätt annorlunda också. Den? Nej. Mario. Ja, just det, Mario Missing. Det är inte ofta du ser den komplett. Nej. I boxen. Nej. Jättesnygg. Här har Formula One Sensation. Ja. Operation Wolf. Blues Brothers. Snygg. Nu är en tysk. Jag tror han bara kommer ut där. 1943. Det var roligt. Ja, vi ska inte rota för mycket. Vad är det här för något då? Stanley, The Search for the Dr. Livingstone. Den är amerikansk. Det är så kul, många spel har man ingen riktigt bra koll på. Det är som inte... det som är så roligt med amerikansk. Ja. Det finns så mycket mer. Jättefin också. Mm. Det är inte heller så ofta man ser. Nej, jättebra spel. Ja, det är definitivt. Men mycket av det är inte till salu. Du håller lite på de här, eller? Rätt pris, med bra bud så kanske. Med bra bud så... Här är grejen. Om någon kommer in och köper en 360 och 17 spel, då är jag glad. Ja. Köper någon ett NES-spel, pisskassett, att 29 kronor NTSC, då lider jag när den går ut. Ja. Vi har mycket annat som säger, jag kan inte mäta fram det. Jag vill inte bli av med det. Du har lite känsla till det helt enkelt. Tyvärr. Ja. Jag förstår. Det är svårt att göra så med saker ibland faktiskt. Ska vi inte kolla bort där bara lite i skåpet? Ja, vi går bort lite här. Tack så mycket. Godbitarna här borta. Du kanske vill hänga med om du och kolla lite. Här har vi, det finns ju jättemånga godisskåp kan man ju säga. Här har vi ännu mer som han sa lite. Det här ser vi lite Swamp Thing där uppe. Här har vi lite Samsons. Vi har Flintstones 2. Zelda. Här har du ju riktigt fina svarta serien i mängder. Kan jag ta pinnarna med? Det här var ju riktigt grymt. Vi sa det, Urban Champion ser man ju inte allt för ofta. Det är nog en tysk Urban Champion. Jättecharmig motiv på den tycker jag. Snyggt. Hade du tror jag har någon... Nej, har du de flesta svarta serien här eller? Nej, det var lite i alla fall inte. Det gör typ sådär. Lejonkungen hade du också. Den är också fin. Och där är något Sachsen-spel, eller? Mm. Eller vad är det? Ja, det är sådana där, just det, sådana där man sätter på specialkassett. Precis. Där är det. Så har du ju Aladdin där uppe. Bakom Samson. Ska vi se. Aladdin-däcken här alltså. Ja, där har vi den, ja, precis. Det här var ju... Är det SCN på den här också, eller? Ja. Det här var ju jätte... Det är plastpåse kvar till kassett och allt möjligt. Det är inte ofta man ser dem här, så jag får hålla lite i dem. Grymt fina. Herregud.
Men de här håller du kvar, det tror jag du gör rätt i. Alltså, de går nog inte ner i värde. Jag har dubbletter på dem. Så känns som... Jag behöver inte bra med dem. Nej. Jättesnyggt. Sen har vi det snyggaste av allt, Emily. Mm. Och det är ju den här, alltså. Super Nintendo-skylten. Vad sa du? Du trodde den var holländsk, eller? Holländsk är det jag hör. Ja. Jag har ett par stycken, som sagt. Ja, den är så snygg så att jag blir nästan gråsfärdig. Jag samlar ju på ljusskyltar faktiskt. Ja. Så att det här är något jag skulle vilja ha här. Jag kom ett bud här på 5-6 tusen, men han hade ett bud på 10, sa han här. Så att, Och den där, ärligt talat, den är en sån där grej jag hellre egentligen tar hem och ställer i vardagsrummet. Ja, hos mig eller? Ska vi flytta ihop? Det är nog helt okej. Okay. Ja. Men alltså skicket var ju också, den är ju om du vet inte om du är Emily, men den har inte varit med om mycket äventyr heller. Oftast brukar de vara lite nötta i hörnen och sådär. Originalkartongen kvar till då. Är det så? Ja. Åh jäklar. Och vi ser kedjan här, den har inte heller blivit mycket nött. Vet du om den lyser åt båda hållen eller bara åt ett håll? Ett håll. Mm. Emily, julklappen ska jag vara. Du skulle kunna, om man vill det, ska man kunna göra om den som löser båda hållen. Ja. För det är bara hålen som saknar på andra sidan. Okej. Ja, den var sjukt snygg. Ja. Vi hade ett så sista skott. Det är ännu mer här också. Sen gömmer det sig lite uppe så här också på höga hyllplan. Ja, lite grann. Runt om hela butiken finns sådana här hyllor faktiskt. Vi kan ta en kik lite här också. Nej. 30-40 kronor till har han. Då har vi ju det här. Men vad får du alla spel ifrån då? Är det folk som byter in eller? Det börjar med att jag samlat till från i många år, men för 7-8 år sedan så blev jag sjukskriven för trafikolycka. Jag hade inget att göra. Mm. Och skulle ordna med nästspel. Mm. Efter ett år hade vi 4000 dubletter hemma. Det gick överstyr lite. Ja. Och nu hamnar allting här? Nej. Nej, inte all. Du har mycket hemma då? Ja. Jag ska faktiskt tyvärr säga att vi har det liggande mesta nedpackat i dåligt. Okay. Hemma har jag bara 40-talet spel, 40-talet kassetter som spelar ofta. Ska vi kolla lite i 64-skåpet? Ska vi se, här har vi också jättemycket trevligt. 64, är det någonting du har samlat på själv eller är det mest 8 bitar så snäst? Samlat på allt som står Nintendo på. Det är så, okay. Många fina titlar tycker jag. Nu tyvärr gör det så, jag samlar mycket på amerikanskt. Så. Jag började ju på PAL och så har jag gått till amerikan. Alla 64 här är PAL antar jag, eller typ? Det mesta, ja. Det är nog inte mycket amerikan. Har du inte sugen på Robin? Några nya möjligtvis som är amerikanska. Det här är rätt läckert. Chameleon Twist. Får du klicka på den? Oj, den var snygg. Var det här för spel? Ja. Den ser du inte ofta. Nej, det är en kronik. Den har lagt på den. Nej. Wow, jag har aldrig hört talas om. Ser lite Zelda-aktigt ut. Jag har sett 2 exemplar av det på 6K. Oj. Och det här är ett av dem kanske? Ja. Det andra ligger hemma. Okej. Okay. Då har du snappat upp liksom. Vad tycker du är bra prisat på 64? Det känns faktiskt... Jag brukar uppdatera någon gång i halvår. Gå över det lite, vad som händer ute. Nu ser inte kameran allting, jag rotar här, men det finns jättemånga... Du är så självisk, David. Ja, det finns väldigt många roliga. Rugrats och Top Rally, Bastamoo där. Ska vi se lite här, Emily. Hybrid Heaven. Inplastat Perfect Dark. Amerikanskt, va? Ja, den är amerikansk. Mm. Tror du det var någon sida som sålde ut massa inplastade sådana här för många år sedan? Ja, det var det. Det stämmer. Sen massa annat. Jag köpte någon lådvis för. Ja, okej. Det var samma när Bergsvara sålde sista de hade i Karegren och köpte allt de hade. Det här tyckte jag var jävligt snygg box på. Ja. Gauntlet Legends. Också ganska ovanlig roll, jag har inte heller sett så mycket. Nej, det är inte så jäkla ovanlig. Här har vi Emily som ni var hemma hos Bummi alldeles nyss. Ja, just det. Det var det här spelet jag tänkte på. Superpatty. Superpatty. Som jag tyckte påminna om. Det hon hade. Ja, nu har vi varit här Emily och ta och kolla runt. Och det finns jättemycket kul att kolla på. Men vi köper ett Mr. Pants. Det ska vara ett 8-bitars spel också. Tja! Vi köper den. Och så tar jag ett George Foreman-boxning här också. Det finns 2 stycken så jag får ta den som har bäst skick här. Han ser så nöjd och glad ut på den här kassetten. Liksom, så att... Han har fått stryk där då. Ska vi se, båda kanske är samma utgåva. Precis. Ja. Och kolla boxen.
Das. Men det vi kör vi på. Vilken tror du, Emily? Vilken är snyggast? Ja, de var ganska snarlika. De var faktiskt väldigt snarlika, ja, faktiskt. Jag tror inte du spelar så... Då kör vi på den där. Höger. Ja. Höger brukar vara rätt. Mm. Så, men då kör vi på det. Vad är vagnen? Men det var lite annat att vara sugen på här egentligen, Valde. Ja, det finns mycket här jag är väldigt sugen på, måste jag säga. Men det kostar ju också. Tyvärr. Men den här skylten alltså, den är ju... Kan jag fortsätta skylten? Ja, det kan vi göra. Ja. Ja, det var allt från den andra delen från vår roadtrip. I nästa del så åker vi hem till Robin och kollar in hans spelsamling. Sen åker vi även till Comic Land och där hittar vi mycket roligt. Vi ses i nästa del. Ha det bra allihopa. Peace! Helgelig, man måste ju vara vacker när man filmar. Ja, gud ja. Det är viktigt. Det tänker jag igen på.